Tjenare! Idag är jag ute i skogen. Tänkte jag skulle ta mig en liten vandringslunch. Gammalt recept jag har. Dricka lite kaffe på en öppen eld. På Bushboxen. Låter detta trevligt, så häng med! Det här blir bra. Skulle solen komma fram så kommer den fram genom träna här. Det blir jättefint. Nu är det inte så stor risk för att solen kommer fram mer idag, tror jag inte. De 5 minuterna av sol vi hade den här veckan, de har varit nu. Det är så tråkigt, det regnar hela tiden. Här tar vi lunch i alla fall. Jag börjar med att packa upp min lilla stol. Jag berättade ju det i förra, eller för 2 filmer sedan kanske det var. Jag har ju köpt den på Stadium Outlet. Så var det någon som frågade om den här om dagen här på någon av kommentarerna. Så kollade jag om den fanns. Så man kunde lägga ut en länk eller så. Men det fanns inte på deras hemsida. Men han frågade om den var prisvärd och bra. Och det tycker jag nog den är, till det låga priset. Jag tror det var, jag gav 299 tror jag. Det var, och nog lite extra pris. De andra stolarna, om man ska köpa de lite finare sorterna, de blir ju så fruktansvärt dyra. Yeah.
kan vi se om vi... Oh, jäklar. Jag sjönk ner i mossan. Vi svettigt även att det är... Ja, det är regnigt och jäkligt. Då har vi... Bushboxen då, där. Det här är... Da shit. Och vintertid. Där ska vi nog kunna göra lite kaffe. Med mig lite pinnar hemifrån. Det är egentligen tändved. Tändved heter det kanske. Nu glömde jag ju såga upp dem i vanlig ordning. Jag återkommer när jag har sågat upp dem. Det är ingenting att se på. Så där. Jag har sågat upp lite ved här. Ska vi bara värma vatten idag. Jag ska inte göra något större kok. Det är svettigt så här när det är så här fuktigt och rått ute. Jag kan lägga på några. Så har jag sån här bomullspad, så öppnar jag den lite så. För att fånga den gnistan väldigt fint ifrån från tändstålet, så tänder det direkt. Sen har jag såna vaxgrejer. Tar sig går bra till det här. Har vi några pinnar i reserv där. Ah, det blir ju fantastiskt. Det tar sig direkt. Om man inte sånt så kan man ta lite näver och lite annat. Det kan vi visa den här gång. När det inte är så regnigt och blött och tråkigt ute. Det är i alla fall gratis servetter i mossan.
såg ett berg där i sen förra gången jag var ute. Ställer vi på den där i några minuter så får vi gött vatten till kaffet och till maten. Och vad hade jag för mat idag tror du? Läste jag inte ens hemma, jag bara tog en som jag hade. Bolognese. Hur jag tillagar den, det har jag ju gjort i ett annat program. Har vi en länk här uppe. Ska vi göra ordning lite kaffe då. En del gillar ju att koka kaffet i kannan. Men det blir så mycket disk och så, ja, det blir stökigt. Jag tycker det här är bättre. Då får jag ju bara ett litet kaffefilter. Då blir det som bryggkaffe. Jag är svag för bryggkaffe, jag tycker om det. Fast kokkaffe är gott med, men det blir stökigare. Och nu då när man ska göra mat och kaffe, det blir ju svårt. Så då är det här ett bra alternativ. Cito Summit, en hopfällbar sån. Den har jag haft i rätt många år nu. Och en likadan hopfällbar mugg. Den är jättebra. Den har också hållit i många år. Jag har haft det i 3-4 år någonting. Och sen då så när man har ätit färdigt här, då får man ju automatiskt en skräppåse. Där man lägger kaffefiltret i där. Man inte lämnar kvar skräp i naturen. Ja. Ja, det håller i alla fall upp nu en stund, men det är inte mycket mer. Det här regnet hänger i luften. Varmt och gött här vid elden. Tänk att en sån liten burk kan ge sån god värme. Otroligt bra. Man bara sitta och njuta en stund. Oj då, nu kokar det här. Jag tar en handske. Och där. Och den ligger där och sväller lite i 10 minuter ungefär. Jag ska nog hålla i filtret så här för det är väldigt, finns ingenstans att ställa grejerna här idag. Slår vi på lite vatten till kaffet här. Lägga handsken på där så torkar den. Man håller koll här så det inte rinner över så man får allt på handen.
underbart. Det är väl filtret där bakom, för det rinner ner i mossan där. Det sista sätter man sig lite bekvämt. Sitter man här och njuter i skogen. Kanske går förbi något rådjur eller något, man vet aldrig. Lugnt och skönt. Då var kaffet slut. Det har gått ungefär 10 minuter. Ja, en sked också. Här har vi. El Sporco. Oj. Det ska bli så gott med lite mat. Ja, det är lunchtid. Klockan är 12. Kan man vika ner kanten lite så blir det lättare att äta. Det är väldigt gott. Ni som inte har provat att göra mat själva så här. I början köpte jag ju såna här sojafärs heter det va? Ja, så här vego. Och så för jag hittade, det finns ju ingen vanlig köttfärs som är torkad färdig att köpa. Så kan man ta lite sojafärs då. Och så, men att den är torkad, inte fryst sådär då va. Och finns i de flesta affärer. Och så kan man krydda det med samma som jag gör här. Jag tror till och med de första gångerna jag gjorde det här i skogen där. Då hade jag det med mig ut också. Det blir så mycket billigare än att köpa de här färdiga rätterna. Här kanske en rätt kostar 20-30 kronor. Köper du de här påsarna kan du betala upp till 90 kronor. Jag tycker det är fruktansvärt dyrt. Sen tycker jag de här blir mycket godare. Och man kan ju krydda dem precis som man vill. Vill man ha mycket vitlökssmak så har man mycket vitlökspulver. Vill man ha mer chilismak så har man mer chili. Alltså det är ju oändligt. Du kan ju krydda det hur du vill ha det. Nog om det. Nu ska jag äta färdigt. Så får jag gå hemåt sen. Det är spännande imorgon också. Då är det Elfsborg och Malmö som gör upp vem som vinner Allsvenskan. Mm. Och det är de som möts också. Ja, det är fantastiskt. Det blir nog en rolig match. Och hoppas vi på Elfsborg där va? Ja, vi syns om en stund igen. Där, då är man mätt och belåten. Då tar vi och vandrar vidare hemåt. Jag har klarat mig. Det har inte börjat regna än. Men det, som sagt var, det hänger i luften.
Så där går den här turen mot sitt slut. Det har varit väldigt fint ute i skogen. Oj, kolla. Blå himmel. Det trodde jag inte jag skulle få se idag igen. Ja. Det är inte stora fläckar, men det är några. Ja. Vi tackar för idag. Ni som gillar detta, ge en tumme upp. Och ni som kan tänka er att prenumerera, gör gärna det. Det stöttar kanalen fruktansvärt mycket. Ja. Så då tackar vi för idag. Och så syns vi i nästa film. Ha det bra så länge. Hej hej.